mina damer och herrar. Vi är idag i Sollentuna. Det är den 13 maj år 2013. Ja, faktum uppe, vi är högst upp i Sollentuna. Så högt upp som jag kommer i Sollentuna. Just det. Här nedanför har vi Sollentuna pendeltågstation. Där vi hörde ett snabbtåg passera förbi precis. Nedanför ser vi taket till nya Sollentuna centrum, inledningscentrum. Idag är det urbra väder, solen skiner. Ja, det blåser lite kallt faktiskt. Det är väl 13, 15, 16 grader beroende på var man befinner sig. Oj, där har vi en pendeltåg som stannar precis. Det blåser som attan här, så det kanske blåser rakt in i micken. Kanske inte hörs som tugga vad jag säger. Det brukar bli så med den här mobilen. Då ska vi vara passagerare. Här uppe har vi den här antennen till Sollentuna närradio 94,6. En antenn här till höger. Den tippar jag är för själva wifi, eller så är den 4G. Jag har inte gått och kollat. Ganska stor och häftig mast att sitta på. Den här antennen där, den mamsantennen, det är för NMT 1, gammal 450 MHz-nätet, när man kör trådlöst bredband. Ganska rejäla antenner, och det var någon som sa det att står man nära den antennen så får man ungefär en kilowatt på sig. Härligt, då är man grillad. Där har vi en liten packfärgsmast som står bort. Jag undrar vem den tillhör faktiskt. Får man tänka på. Den kanske skulle vara bra att hyra in sig på. Det är nästan tomt. Har vi till två längst bort? Gamla närradioantennen. Från 1985. Här uppe har vi Telias stora mast. Tre antenner till. Nej, två för NMT 1. Tror jag. Här nedanför har vi lite kontorsbyggnader, Sollentuna. Malmvägen nedanför. Attunda tingsrätt. Kriminalvården. En tisdag eftermiddag, klockan är strax innan 18. Så, kanske en månad kvar innan våren det här på riktigt. Nu börjar smygkomma. Ja, nu ska jag ner och jobba här våningen under. Där är vi. Med lite sändarprylar. Det var bra att sätta på en riktig trappa här, tycker jag. Just det. Längre bort har vi Kisa Science Tower, och till vänster om den har vi den nya skrapan som verkar vara mycket högre än om man står här. Här nedanför Malmvägen, bortom Malmvägen, har vi skorstenen till DN tryckeriet. Och till höger då har vi skorstenarna i Hässelby. Så Vällingby borde ligga mitt emellan där någonstans. Eller precis bakom. Precis bakom skorstenen till DN tryckeriet. Och där borta har vi Täby, Danderyd. Klart slut.